Hej, jag är doktor William och det är jag som ska utföra den här lilla undersökningen på dig idag. Jag tänker att vi börjar med att du bara berättar lite snabbt om vad det är du känner, vad det är du vill ha hjälp med så att jag får en liten idé av varför du är här idag. På högra eller vänstra sidan? Okej. Okay. Mat och dryck. Okej. Men då ska jag ta och sätta på mig lite handskar här. Jag tänker att vi börjar med att kolla in lite i din munhåla. Det finns ju många spännande strukturer där inne så. Vi börjar lite så här då, tänker jag. Så jag satte på mig handskar för din skull. Och nu vill jag bara att du berättar för mig att det är okej att, men jag pillar runt lite i din mun och sådär. Jag ska inte göra någonting alldeles för obehagligt. Men om vid något tillfälle du tycker att det känns obekvämt så, eller att du känner obehag på något sätt, säg till. Vi kanske kan göra någonting annat. Eller så får vi passa på det och så får vi ta det på något annat sätt. Vid något annat tillfälle kanske. När det känns mer okej. Okej. Så om du bara öppnar munnen lite grann så ska jag ta titta in i din munhåla. Titta lite på ditt tandkött där då. Så kommer jag bara peta lite här med fingrarna. Jag hoppas det blir okej. Jag kan se tandköttet och tänderna, framtänder. Hörntänder, kintänder om du bara, ja, och så kan man kolla på ovansidan också, framtänderna, hörntänderna, ja, det ser bra ut, tandköttet ser också väldigt okej ut. Om du bara sträcker ut tungan och säger ah, så ska jag titta dels på din tunga men också bak ner i svalget lite grann och se vad som kan dölja sig där. Din tunga ser helt okej ut. Ska vi kolla hårda gommen och mjuka gommen. Och ner i svalget ser det också bra ut. Okej. Okay. Då ska jag ta och palpera lite och det är bara att jag ska känna dina lymfknutor och halsmandlarna eller kan också känna på luftstrupen, larynx. Man kan även på baksidan här känna av halskotorna. Då tänker jag att jag dyker in och känner lite, palperar. Och som sagt, om det vid något tillfälle känns obehagligt eller obekvämt, se till. Vi kan alltid ändra metod. Hitta något annat sätt att göra någonting på. Vi ska nog lösa det. Okej, okay. Så jag dyker in här och börjar med att bara känna på undersidan här. Se om jag kan känna att dina halsmandlar är kanske förstorade eller svullna. Det händer ofta när man har någon form av infektion eller något sånt där. De bidrar ju till att hålla dig frisk. Hålla oss alla friska. Så då händer det grejer där när man har någon infektion eller något sånt där. De kanske är lite svullna. Det här är första gången vi ses. Jag har inte jättebra koll på din grundanatomi. Men jämförelsevis med hur de borde vara så är de nog lite svullna. Men inte jätte. Det skulle kunna förklara lite till varför du har de symptomen du har. Så då ska jag bara känna här på din luftstrupe. Och då kan man känna av brosket som finns här liksom. Det kan vara lite obehagligt när man klämmer och känner här som har skitat till om det är något.
Ska vi ta på baksidan här också. Ska man känna på dina halskotor. Och då har du ju den första Atlas. Atlas. Bara så. Atlas. Och den andra Axis. Det är nog de två som har mest kända namn. De andra är ju bara halskotor. Vertebre cervicalis. Kan man känna även lite längre ner på halsen. Men det finns för spännande strukturer där. Men ja, det verkar ju som att det är någonting som är lite inte helt normalt där. Du är lite svullen. Men man såg ju ingenting när man tittade in. Bara så här visuellt. Så jag skulle nog vilja att du... Vi ska boka en tid med en specialist. Som ska få köra in. Det heter en endoskopi. Och det är att man tar en liten, liten kamera. Och så går den upp i näsan. Och så ner i halsen. I svalget. Och ner i halsen lite sådär. Men inte djupare än så. Och oftast behöver man inte ens gå ner i halsen. Det räcker med att man går in i nasofarynx. Kolla lite på laryngofarynx kanske. Så nässvalget. Och sen... det bakre svalget. Så det tror jag att vi ska göra. Det tycker jag låter som en bra idé. Det kan vara lite obehagligt. Men det här är en specialist som har gjort det här många gånger förut. Så det är ingenting att oroa sig för. Det finns värre saker. Det kan jag lova. Typ en gastroskopi. Det är jättejobbigt. Men det behöver du inte. Så med det sagt så är jag klar med min undersökning här. Och om du inte hade några andra frågor. Nej. Ja, men då är vi klara för idag. Tack så mycket för att du kom. Antingen så får du ett brev på posten eller så ringer en sjuksköterska och bokar en tid med dig. Ofta så får man en färdig tid och funkar inte den, då får man liksom ringa och boka om det. Och det är ingen större sak med det. Proceduren går jättesnabbt. Någon minut bara. Inut. Så ja, krya på dig. Och jag kommer ju få tillbaka testresultaten och allt sånt där. Så jag kommer höra av mig till dig lite senare när vi har fått reda på vad det är som händer här. Okej. Okay.